419. I ljus från ett urladdningsrör hittar Alice våglängderna 547, 588, 668 och 707 nanometer. Vilket ämne kan det vara i urladdningsröret? Ja, det här är absolut ingenting ni behöver kunna utantill, men däremot med hjälp av formelsamlingen på sidan 14 så finns det våglängdstabeller. Och där kan man hitta helium. Om man letar efter ett litet tag och ser att alla de linjer som Alice har hittat, de finns representerade i helium. Det finns ytterligare ett antal här och det finns många, många fler. Men det här är det synliga området och vi ser att 447 ungefär 588, det finns en på 587,56. Det finns en på 667,8, det stämmer ungefär med 668 och så vidare. Så det är detektivarbetet man behöver kunna ibland för att kunna lösa kanske mer komplicerade uppgifter. Man behöver identifiera ämnet och sen svarar man på frågor om ämnet kanske. Men här ska vi bara identifiera ämnet. Så helium.